Ja, Växjös Tommy Kallio efter 3-1 hemma mot Frölunda. Hur ser du på den här matchen, Tommy? Nej, det... Jag tycker att vi vinner helt förtjänat. Vi är bättre laget där uppe, 50 minuter minst. Och, sen gör de 3-1 och får lite press, men i stort, om man säger det hela så tycker vi gör en bra insats och vinner, ja, väl förtjänat. Hur är det för dig att möta just Frölunda? Nej, det är klart det är speciellt annorlunda att möta dem än något annat lag i serien, klart. Så att jag får tona ner lite mig och försöka fokusera lite andra saker kanske innan matchen som jag brukar, så att jag inte blir överhetsig. Mm. Ja, ni mött Frölunda 2 gånger i år, förlust det första och så 3-1. Hur bra är Växjö? Nej, jag tycker vi har väldigt bra, tycker att det är gott spel. Vi vet exakt vad vi ska göra i egen zon och sen har vi spetsen och vi har skickligheten att göra mål och skapa lägen, så att jag tycker vi har väldigt bra mix. Vad tycker du om Frölunda? Ja, om de två matcherna, första matchen hade de bra fart och spelade bra energi. Idag tyckte de hade inte alls det. Så att, men jag tror att de saknade Joel och Magnus, och de har varit väldigt, väldigt bra denna säsong, så jag tror att det gjorde det lite svårare för dem.